Diagrammet visar ett läkemedelsföretags försäljning av läkemedel A under ett år. Så som du ser där, diagrammet. Tabellen under här som under tabellen visar företagets försäljning av läkemedel B under samma år. Finns det någon korrelation mellan månadsförsäljningen av läkemedel A och B? Det ska vara B där också. Inte bara A. Så vi gör med den här miniräknare. Så ni kommer att få klickandet här. Meny först. Så tar vi start där. Så vi säger att vi tittar på X. Och då skriver vi där som är läkemedel B. Så har vi 50, 46, 40, 24, 8, 24, 32, 30, 35, 40 och sen 40 igen och sen 44. Okej, okay, nu tittar vi på läkemedel A för vår Y då. Då kan jag säga januari, det 42 kan jag tänka, nej 47 kan jag tänka, menade jag. Och sen 50, och sen i mitten där så det måste vara 57,5. Mars då, nej april nu då, fjärde, då har vi 80 där. Och sen maj, 89 ser vi. I juni 72. Det är inte riktigt mitten va? Nej. Vi säger 72. Och sen nästa månad är det 67,5. Är det i mitten? Och det är samma. 67 säger vi. Och sen 59 nästa månad. Där. Jag hoppas att ni hänger med. Jag är här i de där punkterna. Jag vill kolla bara hur många miljoner är det. Nästa. 59 hade vi. Då har vi 54. 56. Och november. Nu är det då. Det är exakt. Det är 55. Och sen 57. Hoppas att jag har gjort rätt. Nej. Därför det fattas den här som är 57. Jag missade en. Och nästa är ju 55. Jag måste ha missat en. Tionde är ju 56. Nionde är ju 59. Ha, vad har jag missat då? Och åttonde är ju 64. Där kanske jag har missat. 64, åttonde. Ja. 64. Precis. Och sen sjunde, att vara säkert då, är det 67. Yes. Och det ska vi titta på graf. Efter att vi har gjort det. Och då, vad kan vi se? Vi kan se att x-axeln är ju läkemedel B. Och y-axeln är ju läkemedel A. Så när A ökar, då minskar B. När B ökar, då minskar A. Det där är korrelation. Ingen av dem som ökar bägge två. Eller minskar bägge två. Så när en ökar, den andra minskar. Så den har negativ korrelation.